Vi är tillbaka! Hej! Här är våran lilla nyårshälsning till er där hemma. Ja! Ja, häng med bara! Hej och välkomna! Hej! Ja, vi vill tacka för uppmärksamheten som vi fick från Kulkalendern. Det var jättekul att höra era kommentarer och vi har pratat om det när vi har träffats ibland så här också, så det var verkligen jätteroligt. Och vi fick också tips faktiskt på vitsar som vi skulle använda. Mm, de kommer nästa år. Men vet ni vad? YouTube. Ja! Vi fanns ju på fler plattformar. Vet vi hur det gick på YouTube? Ja, vi ska kolla lite här på statistiken så får vi se. Antal visningar, 2, 2, 1. Alltså det måste ju vara miljoner visningar, 2 miljoner visningar och ja. Så kommentarerna är säkert bara avstängda. Alltså vi har ju alltid ansträngt oss för att använda modern musik när vi gjort musikvideo till exempel. Ja, vi tar det. Runt i en flygande dans. Jo, vad det var likvart i holken vi nörar. Fyll kajer är vi ju lite till mans. Kvitt, kvill, kvitt, ropa farfar förskräckt. Farfar förskräckt? Ja, just farfar förskräckt. Kom, det var ju Beyoncé i bakgrunden. Ja, det kan man lätt tro, så fint som hen dansade där. Absolut. Du, vad säger som en liten tävling? Det tycker jag låter bra. Vi tar och imiterar varsin kändis. Ja. Mm. Jag börjar. Ja. Mm. Alltså, jag behöver inte Sverige. Sverige behöver mig. Ah, det där är ju Zlatan om landslaget. Nej, det är Anders Tegnell efter 4 veckor i Skåne. Mm. Fin tur. Okej. Okay. Ja, hur många skivor får det lov att vara där? Det är ingen aning. Det är ju hon som säljer skinka till mig i skärkdisken. Mm, hon är känd. Men du, nästa år, vi behöver ha lite mål inför nästa år. Ska vi ha kul nästa år? Det tycker jag. Mm. Det tycker jag. Har du några förslag? Let's dance! Du, vi har ju faktiskt fuskat lite med det där. Hands clap. Said I can make your hands clap. Somebody save your soul cause you've been sinning in the city. I know too many troubles, all these lovers got you losing control. Vi dansade, eller? Det var inte illa. Det påminner mig om när vi var på krogen för så här 10 år sedan och jag såg den här riktigt supersnygga tjejen som jag frågade om hon ville dansa. Kommer du ihåg det? Ja, vad sa hon då? Nej, alltså, jag sa så här, ursäkta, kan jag få nästa dans? Ja. Och då sa hon, gärna, jag vill inte ha den. Tungt alltså. Oj, apropå andra tunga grejer, det här med corona och så. Vet du vad som är viktigt för mig nästa år? Nej. Det är att vaccinera mig. Jag är inte rädd för att få corona eller covid då, va? Men av solidaritetsprinciper och solidaritetsskäl så tycker jag det är viktigt att man vaccinerar sig så att man inte sprider det här vidare. För vi måste få slut på det här, va? Och vaccination, det tror jag stenhårt på. Det blir viktigt för mig. Klokt sagt, Jesper. Mm. Fast det vi måste ju ha ett vaccin. Läste du om de här rånarna som bröt sig in på Pfizer's labb och försökte stjäla vaccinet? Nej. Nej? Alltså, de lyckades ju inte. Mm. De fick ju med sig Viagra istället. Oj. Ja, alltså, nu letar polisen efter ett gäng hårda grabbar! Oj, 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 oj. Ja, och så försöker vi vara lite allvarliga efter det här då. Vet du, det hände ju någonting här området som var jättejobbigt. Ja. Mm. Vår gode vän Johan, 48 år, gick bort. Tragiskt. Oerhört tragiskt och alldeles för tidigt. Ja, det var tungt. Vi hade ju ändå, jag vet inte om man kan säga så, turen. Och vi hade i alla fall möjligheten att ha en del digitala möten med honom och... Det var ju någonting som han verkligen förmedlade till oss där och som var viktigt för honom. Det var det att vi leva varje dag, fånga stunden. Det kanske låter som en klyscha, men det är verkligen viktigt att vi gör det allesammans. Att vi verkligen tar vara på dagen. Och det tror jag att Johan skulle känna var viktigt att föra vidare också. Mm. Ungefär så här kanske. Jag ska leva som en kung, leva livet nu när jag är jag. Jag ska gott nytt år allesammans!